Karl, nu ska vi köra park. Här är den. Är vi igång nu? Vi är igång! Tjena allihopa! Tjabba! Idag är vi i Säfsen. Och du, vänta Erik. Nu är det fin och fräsch. Ja, men då är vi här. Och vi har ju kört Pudig ganska mycket. Men, vad händer nu? Nu är det dags för par! Vi har väntat efter. Efter att ha åkt puckelpist i 10 år. Så har jag aldrig fått... Han har aldrig fått åka park. Jag har aldrig åkt park. Och jag måste tacka Alpingaraget för de har gett mig för skidor. Kolla på de här. Ni kan gå, om ni ska köpa skidor kan ni gå in på alpingarage.se. Snart våran butik. Oh, ja. Men det kommer mer om det sen. Jajamän, jajamän. 30 mars är det fanträff för dem. Vi kör fanträff i Örebro också. Jaså? 23 mars och Excel i Open. Ja. Så Örebro 23 mars och 30 mars i Gävle. På The Dome. Dome. Karl, nu ska vi köra park. Här är den. Okej, då kör vi, då kör vi! Pang, pang, boom! Det är bara i sätten som händer! Okej, då kör vi, då kör vi! Ja, det är tajt, det är tajt upp i Gävle! Alltså när jag var på väg att landa, då ser jag han landa! Jag ska ta foto med Skata Sweden. Kör den bra, du har ju ändå Navy-tröja liksom. Nästa vattrådning! Kom in idag. Bra svenska. Nice. Fanta ska göra nytt trick. Är du redo? Nej, men det här, jag vet inte Erik. Vi kan rösta. Ja, bra. Ja, nu kör vi då. Kom igen då! Ja, vi kör igen, vi kör igen! Jag vågar inte! Vad läskigt det! Nej! Jag blev lite nervös nu! Ja, men! Inte för mycket fart, för man får så jävla popp ifrån, tycker jag! Ja, det är så, okej, okej. Erik, du får fan flytta dig! Okej, då kör vi! Vilken nice vibe nu alltså. Vad sa du? Ja! Vi måste starta den lilla raskan. Jag förstår en sten för. Vi får åka före. Hej då! Vi får inte reta som vi var nu Anton. Erik, vänta. Är du redo? Ja, typ. Vad ska vi göra nu? Jag vet inte. Vi ska köra lite mer smooth, mellow. Mellow. Woo! Bra! Woo! Kul, vad skönt det var! Snyggt! Wow! Kom igen nu, gå! Woo! En liten handrag, men ändå bra. Den där räknas! Ja. Vilken dag! Ja, det var legendariskt! Erik, vänta, du har lite för handen. Vi avslutar och... Nej, men vänta. Så, där. Så. Vi börjar och avslutar dagen med lite smuts i ansiktet på Erik. Det är alltid gött. Ja, vad tyckte ni om den här videon? Nej, men återigen, vi måste ha mer prenumeranter. Snälla, gå in, prenumerera, ring klockan, gilla. Och kommentera. Mm. Och den här gången kan ni kommentera vad vi ska göra för trick nästa gång. Ja, jag skriver vad ni önskar. Ja. Kanske dubbkork till puder. Eller en riktigt stor dubbel bakåt. Alltså jag är fan av dubbel bakåt, det måste jag säga. Ja. Husky Chocolate kom igår. Just wow, vad coolt det var. Alltså Husky Chocolate, det var så sjukt häftigt alltså. Ja. Och det var så gott. Vi hoppas nu att de får ut dem i alla butiker. Och kanske i våran egna butik också.
Ja, för alltså jag vill börja dricka dem, alltså ja. De är så goda. Ja, jag tycker också. Ni har ju sagt att vi vill att du ska åka mer skidor, så då gör vi ju det såklart. Ja. Ni måste ju kommentera om vad ni tyckte om den här videon. Ja, in och kommentera och prenumerera. Och säg till en vän att kolla på oss. För ju mer som kollar, ju mer sjuka grejer kan vi göra. Så är det bara. Hejdå!